Sverige aldrig tidigare haft så många dödsskjutningar ett enskilt år som i år. Dödsskjutningarna i Sverige fortsätter att skena och är nu 6 gånger fler än i de övriga nordiska länderna tillsammans. Hur påverkas det svenska folket av denna extrema kriminalitetsutveckling? Vilka åtgärder tas för att hantera situationen? Och vad händer med ett samhälle som anpassar sig till våldet i högre grad än bekämpar det? Dessa frågor tar jag upp i veckans videokrönika om våld och vanor. Gillar du mina filmer så hjälper du mig att kunna fortsätta göra dem om du stöttar mig via något av betalningsalternativen här nedanför. Det är endast tack vare ert generösa och frivilliga stöd som jag kan fortsätta att utveckla denna kanal. Så ett stort tack till alla de av er som bidrar. Idag talar jag om våld, vekhet och vanor. Häng med! Det västromerska imperiet gick inte under med en smäll, utan sjönk gradvis samman. Detta skedde i takt med att den romerska lagen inte längre kunde upprätthållas gentemot det allt större antal barbarstammar som vistades inom rikets gränser. Som konsekvens förlorade Rom allt mer av sin auktoritet, och folket tvingades istället att anpassa sig till en tilltagande barbarisk våldsspiral som ytterst ledde till hela rikets kollaps. Utan att dra allt för stora paralleller mellan antikens Rom och det moderna Sverige är det nu ett obestridligt faktum att Sveriges organiserade vapenvåld skenar i jämförelse med övriga europeiska länder. Enligt en statistik som finns hittills i år har 4 personer skjutits till döds i Norge, 4 i Danmark och 2 i Finland. I Sverige är det alltså 6 gånger fler än de andra länderna tillsammans. Faktum är att Brottsförebyggande rådet redan förra året konstaterade att Sveriges dödliga skjutvapenvåld var unikt i Europa. På 20 år har Sverige gått från botten till toppen i den dystra statistiken över hur många som varje år skjuts till döds räknat per invånare. Under 2022 har det skett 370 skjutningar i Sverige. 100 personer har skadats och 60 dödats. Per capita innebär detta att Sverige inte bara har det högsta antalet ihjälskjutna människor i hela Europa, utan även att Sverige är det enda landet inom unionen där skjutningarna dessutom fortsätter att öka. I en jämförande studie som gjorts av den brittiske kriminologen Simon Harding konstateras nu att det skjuts ihjäl ungefär lika många människor i lilla Södertälje som i hela Storlondon. Sammantaget har Sverige med sina 9 miljoner invånare nästan dubbelt så många dödsskjutningar som hela England och Wales tillsammans, vilket alltså är ett område med över 60 miljoner invånare. Harding sammanfattar sina slutsatser med orden: "Vi förstår att det här är en stor chock för det svenska folket. Det är ett land som alltid uppfattats som lugnt och med låg kriminalitet." Men hur hanteras då denna stora chock av det svenska folket? Sveriges skenande kriminalitetsutveckling drabbar just nu allt fler oskyldiga och påverkar även svenska barns skoltrygghet. 196 000 barn i Sverige, eller nästan vart 5:e barn, går i en grundskola där det skjuts i området. Enligt en undersökning som företaget Infostat tagit fram för Sveriges Television går alltså just nu minst 196 000 barn i en skola där det förekommit skjutningar inom en radie på 500 meter. Detta är en situation som rektorn på Fröslundaskolan i Eskilstuna beskriver som en krigszon.
Det är likt en krigszon för de här barnen. De gick jättenära förbi mig bredvid staketet. Jag blev rädd och backade undan lite. Sen såg jag deras masker och sen gick de bara förbi mig. De bara glodde lite så här på mig. Sen började de ta fram vapnen. Det gör ju ont i hjärtat för mig. För att det här är ju elevernas vardag. Denna situation tvingar nu barn på många skolor i Sverige att tränas i så kallad inrymning. Detta är en övning som Skolverket under den blodisande rubriken “Olika handlingsalternativ vid väpnat våld i skola och förskola” beskriver med orden: inrymning innebär att barn, elever och personal stänger in sig i rum eller salar. Genom att låsa dörren och eller barrikadera den blir det svårare för en gärningsperson att komma in. Det är också en fördel om det går att gömma sig, att vara tyst och om möjligt täcka för eventuella fönster. Vi blir ganska rädda, men vi vet att vi är säkra in i matsalen eftersom det är stora väggar och de kan inte skjuta in. Och vi brukar låsa dörrarna. Denna brutala verklighet formar just nu den uppväxande generationens upplevelse av Sverige och inskränker barnens möjlighet att ens röra sig fritt i samhället. Det är deras fritid som påverkas. De här barnen kan inte cykla till en handbollsträning eller gå ut och spela fotboll med sina kompisar. De blir isolerade i hemmet för deras föräldrar vågar inte släppa ut dem på fritiden. Några får panik, några går lugnt in i fritids. För de tror att han ska komma in så de brukar springa och några ramlar. Ändå väljer polismästare Karin Götblad på polisens nationella operativa avdelning i Sveriges Television att ta fasta på hur framgångsrikt svenska skolor anpassar sig till Sveriges nya våldsnivå. Och jag blir glad när jag hör vilka fina siffror ni finns. Så det visar ju att ni klarar av verkligen att ge den här tryggheten. Detta anmärkningsvärda förhållningssätt motiveras sedan i förbigående med att ett Sverige där lag och ordning kan upprätthållas inte längre riktigt existerar. Vi behöver alla bli mer medvetna om att vi har en situation som vi inte är så att säga byggda för i samhället och inte lagstiftningsmässigt. Det samhälle vi hade och som vi har lagar för och arbetsmetoder kan man säga myndigheterna, det finns inte längre. Att uppröras av detta beskrivs i nästa andetag som alarmism, där medborgarna istället uppmanas att lugna sina barn och låta vardagen ha sin gång. Karin Götblad, du tycker att det är viktigt i det här sammanhanget också att inte bli alarmistisk, säger du. Vad är alarmistisk i det här? Ja, men det är att inte svara lugnt och sakligt på barnens frågor. Jag tycker dina barn här från skolan var underbara. Och det trygghetsarbete ni gör som du visar de här fina siffrorna på är just ett sånt. Prata om saker, svara på de frågor barn vill ha och låta vardagen fortsätta. Sen fick vi titta på Mr. Bean så alla skrattade. Sen de som grät inte längre. Detta förhållande till både våld och inrymningsträning desensitiserar barnen och jämställer genom beredskapsövningar skottlossning med opåverkbara fenomen som eldsvådor. Det indirekta budskap som detta förmedlar till eleverna är att skottlossning är ett beklagligt men ofrånkomligt problem som måste hanteras genom individuellt ansvarstagande. Ni är duktiga när ni flyr från mördare på ett organiserat sätt. Nu får ni göra någonting roligt. Detta är ett skolexempel på vad som brukar kallas normalisering. Alltså den process där samhällets medborgare helt enkelt vänjer sig vid en situation som tidigare hade uppfattats som helt oacceptabel. Denna normaliseringsprocess fortsätter sedan polismästare Götblad att driva i Aktuellt-studion genom att kollektivisera ansvaret för situationer som upplevs farliga. Har inte föräldrarna all rätt att vara rädda och inte släppa iväg sina barn på kvällen när det faktiskt skjuts, tänker jag? Jo, absolut. Men ju mer information och fakta om man jobbar tillsammans, desto stabilare och tryggare blir det. Och då kan man också hjälpas åt med de här situationerna som upplevs som farliga.
Den woke-statistiska papperstigern att Sverige trots unikt skenande dödsskjutningar ändå skulle vara tryggare än någonsin eftersom fylleslagsmålen blivit något färre hjälper dock inte de nära 20% av Sveriges skolelever vars skolgång just nu hotas av gängmördare. De opinionsbildare, politiker och aktivister som under många år har försvårat möjligheten att diskutera Sveriges kriminalitetsutveckling genom att brännmärka hela frågan som en alarmistisk och populistisk vanföreställning med rasistiska undertoner bär nu ett mycket stort ansvar för Sveriges unika förfall. Jag tror man kan konstatera att andra länder anstränger sig hårt nu för att inte få en lika negativ utveckling som vi haft. Om vi hade ansträngt oss lika hårt för 10 eller 20 år sedan, då kanske det hade sett bättre ut här nu också. Hade man för 20 år sedan öppet och konstruktivt kunnat tala om Sveriges problem är det möjligt att åtgärder hade kunnat sättas in både mot integrationssvårigheter och kriminalitetsutveckling. Men eftersom man istället valde att skönmåla, förneka och relativisera exakt alla typer av problem drev man som konsekvens fram en eskalerande segregation av hela det svenska samhället. För när medborgarnas upplevelse av verkligheten inte längre stämmer överens med den som media och politiker beskriver, då tenderar svenskar att i artig tysthet rösta med fötterna och flytta. Att familjer med ekonomiska resurser nu väljer att fly från problematiska skolor och bostadsområden är inte heller ett utslag av rasism, utan uttrycker istället en rationell önskan att skydda sig själva och sina barn från politikens havererade demografiexperiment. Detta våld har nu även förbrukat den socialdemokratiska folkhemsnostalgin som en gångbar morot för att provocera fram solidarisk klassintegration, för inte ens den mest solidariska förälder kan acceptera att deras barn riskerar att integrera en pistolkula. Och när normaliseringsretoriken på detta sätt upphör att fungera ersätts den mycket snabbt med en betydligt mer handfasta metod som migrationskommissionär Ylva Johansson en gång kallade tvingande solidaritet. Ett exempel på denna typ av tvingande solidaritet är hur Stockholms rödgröna styre nyligen aviserade att man nu ämnar bygga billiga hyresrätter i villaområden med den specifika motivationen: vi vill bygga en blandad stad på riktigt och ge folk valmöjligheter, bryta segregationen på riktigt. Av exakt samma anledning har vänsterstyrda Malmö under många år sprängt in kommunala lågprisboenden i övrigt välfungerande bostadsområden med nedslående resultat. Limhamn är inte bara ett av Malmös mer välbärgade områden med ett attraktivt läge här nära havet. Det är också ett av Malmös snabbast växande bostadsområden. Och när allting är klart så är tanken att det ska rymmas 4 000 nya bostäder här. En ganska så högljudd grupp personer boende här i området och utanför har uttryckt ett stort missnöje över framförallt hyreshusen som man menar för med sig problem. Man pratar om att det har blivit skräpigare och att det har blivit stökigare och att brottsligheten har ökat. Denna sociala ingenjörskonsts integrationsmål uttrycktes i klartext av Andreas Schönström, Malmös dåvarande ordförande för tekniska nämnden. Det är sedan många år tillbaka en uttalad strategi i Malmö att bygga en blandstad. När vi bygger nytt är vi väldigt måna om att boendeformerna ska blandas och att människor ska hitta sina nya hem utan sociala eller fysiska barriärer. Men i denna integrationens varma silkeshandske döljer sig dock den sociala ingenjörskonstens iskalla järnnäve. Blanda er frivilligt, annars tvingar vi er samman. Samma tvingande ambition uttrycks även i regeringspropositionen Ett mer likvärdigt skolval som förväntas träda i kraft den 1 juli 2023. Huvudmän för förskoleklass och grundskola ska så långt det är möjligt aktivt verka för en allsidig social sammansättning av elever på sina skolenheter och upprätthålla en sådan sammansättning. För att uppnå detta sociala allsidighetsideal
lägger man i tysthet nu helt enkelt ner de skolor som har sämst resultat, med förhoppningen att en forcerad elevblandning ska lösa samhällsproblemen. Minst ett 60-tal kommuner har de senaste 10 åren antingen stängt skolor eller byggt nya skolor som ett sätt att försöka minska skolsegregationen. Denna sociala ingenjörskonst tenderar dock att ytterligare förvärra problemsituationen genom att driva även tidigare nöjda föräldrar att aktivt börja omplacera sina barn. I Trollhättan invigdes 2009 skolan Kronan med förhoppningen att den skulle locka till sig elever från hela kommunen. Men skolan har istället blivit Trollhättans mest segregerade och nu finns ett förslag om att stänga skolans hög- och mellanstadium. En annan kommun som har stängt en segregerad skola är Borås, som 2011 stängde Norrbyskolan. Men sedan dess har skolsegregationen i Borås istället ökat kraftigt. Roten till dessa integrationsproblem beskrivs sedan vara föräldrarnas rätt att själva välja skola åt sina barn. Chefen för grundskoleförvaltningen i Borås, Per Arvidsson Fält, menar att det fria skolvalet och att många nyanlända kommit de senaste åren gjort det svårt att få till mer blandade skolor. Föreställningen att man genom tvingande åtgärder ska kunna forcera fram social harmoni är befängd. För det första för att det i sig är moraliskt fel att tvinga människor att göra saker som de inte själva vill. Men också för att tvång inte minskar våldet utan bara för det närmare fler människor och därigenom normaliserar det. Kriminalkommissarie Gunnar Appelgren sammanfattade nyligen situationens allvar väl. Vi har haft 12-åringar som har blivit mördad. Vi har poliser som blir mördade. Det är folk som inte har med konflikten att göra blivit mördade och skadade. Så egentligen har vi en katastrofsituation som är idag. Men vi agerar inte som det var en katastrof. Sverige saknar katastrofmedvetenhet rörande det faktum att statsmakten faktiskt har förlorat förmågan att upprätthålla lag och ordning i Sverige. Det samhälle vi hade, det finns inte längre. Samtidigt är denna fråga mer basal än både klimatmål och jämställdhetsplaner, för om det svenska folket inte har krisinstinkt nog för att omgående återupprätta lag och ordning i Sverige, då finns det på sikt inte något samhälle kvar ens att ha jämställd klimatångest i. För som Västroms siste kejsare, Romulus Augustus, bittert fick erfara, tenderar nämligen de barbarer som tillåts plundra ens rike ytterst även att lägga hela riket under sig. Om du uppskattade innehållet i denna video så hjälper det mycket om du delar den med dina vänner och kanske till och med stöttar mitt arbete via något av betalningsalternativen här nedanför. Dela även gärna med dig av dina egna åsikter och erfarenheter i kommentarsfältet här nedanför, men jag ber dig att alltid vara artig. Jag accepterar inte aggression, personpåhopp eller rasism i mina idédrivna kommentarsfält. Tack för att du som kommenterar respekterar detta. Jag heter Henrik Jönsson och jag föredrar lag och ordning framför normalisering och tvång. Tack för mig och tack för att du har lyssnat.